det här är en lite större kille. Nej, det här är en sån här. Okej, jag vill inte hålla på dodge-rolla här nere på muren. Jag måste ta mig upp. Vi har så här, 3, 2, 1, dodge. Gotcha, bitch. Nej, nu är jag ju på kanten. Nu dodgar jag. Nu dör jag. Nej!